Hallå Torsten. Hallå. Fan, då var det torsdag 4:15 igen. Vad händer då? Då fiskar vi och pratar skit. Precis. Herregud Torsten. Hur många år har vi träffats torsdag 4:15? Du, jag tror det är bort emot 25 år nu. Herregud, är det så länge? Ja, tiden går så fort vet du. När man har skoj, ja. Men du, jag byter inte ut den här stunden mot något annat. Nej du. Den här platsen kan ingen äka oss, du. Absolut inte. Nej, vi ska vara rädda om allemansrätten. Ja, du, det är den viktigaste bestämmelsen vi har nästan. Precis. Du? Ja? Jag såg några räliga fiskar som slog här innan. Alltså? Ja, nästans. Hugger som fan. Ja. Hugger det bort hos dig, eller? Ja, det börjar rycka lite i det. Du? Ja. Han där borta, känner du igen han? Vem då? Grått skägg och glasögon. Han är bakom flötet. Nej. Han är nog inte härifrån. Nej. Han ser lite udda ut. Ja. Han kanske är från Torup. Ja. Undrar vad fasen han har här att göra. Kom hit som är konstigt följt nu för tiden. Ja. Igår såg jag en ifrån Svenljunga. Usch. Han var alltså rätt så normal ut ändå faktiskt. Ja, ja, ja. Man ska inte dra alla över en kam. Ja. Herregud. Förra veckan såg jag en ifrån Ätran. Han såg nästan ut som du och jag. Ja. Ja, ja. Lite udda kläder hade han ju, men annars så. Alltså jag har ju inga fördomar och så va, men det blir ju inget bra när det blir för många som kommer hit. Nej, sen ska de ju alltid hålla ihop med. Du tar de här två familjerna från Fegen som flyttar hit. Skulle de tvunget bo precis jämte varandra? Vi är rena Fegen-gettot. Ja, visst. Du, problemet som jag ser det är att de vill inte integrera sig. Alltså, jag har ju inga fördomar och så, va? Men jag vet en familj som har bott här i 8 år. Ja. Och fortfarande inte lät så vi pratar här. Efter 8 år? 8 år. Var kom de ifrån? Hyltebruk. Ja, visst. Så kommer de hit va, så får de fina lägenheter. Så sitter de där på sina balkonger isolerade med stora paraboler och lyssnar på Hyltenärradio. Ha? Vad är du? Skicka hem dem bara. Hur att Gunnar på macken hade tagit några snattar ifrån Glommen igår? Ja du, var väl ingen som blev förvånad över det va? Man tager vad man haver, är det inte det de säger Glommaborna? Eller var de från Morup? Kan fasen inte se skillnad på om de kommer från Glommen eller Morup? Nej. Morup, det är de som har sån där taskig kvinnosyn. Ja men du, det är ju rena medeltiden i Morup. Ja det är det, men jag kan tala om för dig. Det är ännu värre i Tvååker. Vet du att när käringarna går ut i Tvååker, då måste de ha fula hattar på sig. Ja, nu överdriver du ändå lite. Nej, det gör jag. Åk till Tvååker själv får du se. Alla käringar i Tvååker har fula hattar på sig. Tänk om det sprider sig. Visst. Det är knappt man vågar säga. Jo, säg. Tycker man borde förbjuda käringar gå i fula hattar. Han där borta. Han från Torup med skägget? Mm. När han tittar på oss, tror du att han tycker vi är bakom flötet då eller? Nej, nej det ha? Tror jag inte. De begriper sig inte på sånt. Nej. Nej, det har du rätt. Nej, tack för idag Torsten. Dags att packa ihop. Du? Ja. Var det inte du som skulle åka på semester här framöver? Jojomän. Imorgon är det jag som åker söderut till solen och värmen och kanske träffar någon eldig sydländsk kvinna också. Jädra göttig gris. Var skulle du åka i år? Slöinge.